Jag har fortfarande som annan, kan inte vara dum på mig. Ja, ni är faktiskt fortfarande fulla, det är inte bra det. Vad händer? Hur kom jag in där? Helt jävla omöjligt. Alla slutar skjuta på mig. Nu kör vi väl såhär, nej vi kör inte den vinnande taktiken, vi kör en loser taktiken. Lägg den såhär som är uppgråter. Lägg den bredvid bilen. Ser de inte det? Ta han fort. Va? Fick inte honom. Vad fan var det? Varför blev du en sån blixt... Jag vill inte döda er! Där, nu håller vi oss i luften. Jag vet inte alls hur vi dyker. Alltså, den var ju dålig. Jag var jättedålig. Du hade fan chansen att vinna detta. Jag har fortfarande chansen. Han tittar inte på mig, Är nu som fuckstrott! Fuckstrott på dig! Jag gick bara in för extra lite bad med VM. Alltså det är häng så luften, lätt det här spelet, luften, jag förstår inte hur luften. Folk kan tycka detta är svårt att spela. Det är ju bara död alla. Du kommer på mig. Alltså hur lätt är det liksom? Jag förstår inte. Hur lätt är det, håll käften?